kanten då. Ja. Den går liksom hela vägen så här. Ja. Så att, men det är upplagstenarna där överallt. Där det nog borde vara giftigt. Ja. Ja, fisk va, eller? Ja, det var det nog fan. Ja. Jo. Täcker av djupkanten. Ja, det är bra. Den som man alltid glömmer. Ja. Att det är så roligt att kasta upp grunt. Jag fortsätter den här platån hela vägen in här liksom. Ja. Ända upp i sundet där, det är liksom bara samma djup i sundet. Oh. Jag tröttnar på klumpar redan. Nej, jag har inte det. Jag tänkte när om alla står med marboflugor, jag tänkte att man kanske ska köra en game changer. Ja, jag får med baitfish. Till motsatsen är gris. Ja, innan det. Ja, det hade det. Ja, kör kasta bort. Och jag luckar. Nöt i stjärten. Ja. Ja, vad fan är det nu? Nord. Man har liksom inte riktigt så mycket ställen på nord. Det skulle inte vara tydlig då. Nej, Det var nog. det vände ju natt. Ja. Vände, ja, gick på väst och sen nordväst. Jag tror inte att det är något dåligt överhuvudtaget. Det är bara jag tror, det är nog första gången jag fiskar på nord. Det blir typ hälften av ställena som funkar i nord. Liksom. Ja. Jaha, det är bra. Det gjorde du nog inte alls. Där den sitter i huvudet. Ja, jag tänkte, jag har ingen fluga kvar. Nej, den sitter i huvudet. Ja, Det där. syns. Ja. Jag vet inte var ni är. Ja. Du har ingen kvar här i alla fall. Ja. Så jävla hemligt bara. De är så små så det är ingen idé. Man fick en 25 centimeters öring på Gotland. Sådär ja. Snorblank liksom. Eller 22, 25. Alltså jag hade minsta öringen någonsin på kusten. Det var så här stort. Det var som korkhandtaget liksom. Som västkustare. Ja. Har jag någon mulkis ut? Ja. Det är nog precis så du inte kommer åt den också. Mycket konstigt. Ja, då är
bak också. Kan byta plats så kan ni få mycket content. Nu är det ju början av december så att det är fortfarande ganska varmt i vattnet. Så vi fiskar fortfarande ganska stora flugor. Jag har snott lite, för jag binder gäddflugor här idag på Naturkompaniet. Så jag har snott lite av mina kollegors flugor här. Men en woolly-bugger med en tratt. Det är någonting jag fiskar otroligt ofta. Alternativ nummer 2, det här är Andreas Anderssons Unholy eller SIDS. Det är en hjorthårsfluga som är ledad, ganska stor fluga. Otroligt bra att fiska med intermediate som bara skär fram och tillbaka. Eller en rak baitfish, antingen med eller utan tratt. Det här är en Charlie Hals Stockholmsströmming. Men en baitfish. Är det varmt i vattnet kan man hålla fortfarande ganska naturliga färger och stora flugor. Ju kallare det blir så brukar jag gå mot antingen väldigt starkare rosa färger eller lite mer naturliga färger. Ja, nu är det fortfarande vintertid om man säger så här. Så vi fiskar, och jag fiskar i 90% eller 95% båt. Så jag fiskar oftast en fast intermediate eller en fast intermediate med en sjunktrespets. Tidigare på säsongen använde vi ofta 8,5 meters klumpar med även en sjunktrespets just för att kunna fiska ganska fiska ganska fort. Men just nu så brukar jag komplettera även med en flytlina. För ofta så hittar vi fisken ute på 1,5, kanske 2 meters djup. Eller så hittar vi den väldigt, väldigt grunt. Och då tycker jag de här slowmo-linorna och sånt, framförallt om man fiskar från båt, det blir en mellanlina lite grann. Som vadfiskare använder man väldigt ofta det. Men som båtfiskare använder jag hellre flyt eller en fast intermediate och snabbare. Klumplängd, det är lite vad det beror upp till själv. Jag tycker 10 meter från båt är optimalt. Men det är upp till vad man vill ha själv. Klass 7 eller klass 8, det är beroende på. Jag fiskar ganska mycket klass 8 spön nu för tiden. Just för att jag tycker man får bra krokningsegenskaper på större fisk. Och större flugor. Pratar man senhöst, vinter så är det ju oftast att man letar fortfarande lite mer höstplatser. Men ju mer kallt det blir så bra så är oftast fisken runt uddar och sånt där. Men det är mycket hårdbotten, mycket tång, rev, fina såna här gamla bryggfundament och sådana saker brukar vara väldigt bra. Det här mjukbottenfisket eller de här tidiga vårvikarna som är varma och sånt där. Det är inte riktigt så intressant på hösten utan mer struktur, tång, rev, uddar, kanter på uddkanter och sådana saker. Det är det vi oftast letar på nu. Sen ju mer vi kommer mot vår, vinter sådär, då kan fisken komma in väldigt, väldigt grunt. Och så fort vi börjar få lite värme och sådär så kan mjukbottnar bli väldigt intressanta för de blir oftast varmare fort. Och det behövs bara några tiondels grader innan det blir en värmeförändring och det är där havsöring hittar man lite grummel också så kan det vara otroligt intressant med lite färg på vattnet. Och vill du läsa mer så skulle jag faktiskt verkligen rekommendera min goda väns John Kärkis bok om havsöring. Här finns det väldigt mycket bra tips. Så det här kan jag verkligen rekommendera. Ut och kör! Oj! Han ska få bli törstig. Taskig timing. Aj. Den kommer bli jobbig för honom. Kan det inte vara fisk här idag med de här förutsättningarna? Vilken dag fyller han år? Vet du? Ja. Jag tror det var på lördag. Vad fyller du då? 31. Lördag. Ja. Men vad är det för fel? Det är öringfiske. Jo. Världens lättaste vissa dagar och det är absolut svårt man kan göra vissa dagar. Man förstår inte varför det är så här. Den dagen när allting är rätt, då är det aldrig bra. Nej. Ja, det känns ju så jävla. Ja.
Ja. Bra. Där ja. Tur att stockholmare kunde visa vägen. Kommer vi ta det till en fin fisk som tappar i hoven. Ja, jag skönt att vi inte tappar den i alla fall. Ja, fy fan. Gött! Är det en julöring? Det är om ni inte stenar på den här då. Jävligt stark färg på flugan. Ja, fler sådana här. Det borde ju funka bra med straff. Dra den här. Ja, men jag kör. Va? Jag kör den. Ja, fan vad skönt. Kan man hålla det där ingen bombtur igång grejen fortfarande då? Ja. Även om det kändes svårt. Ja, men fan! Okej, jag byter fruga då. Nu är det uppe på revet. Ja. Fan. Nu gillar inte dig då. Den får vi se. Ja, den var tjock du. Inte nu, kör. Du tog nog kort nu eller? Är det en till va? Hela tiden. Ja, okej. Ja, men tänkte du tog kort på... Där. Ja, lite. Ja, 2-0 till Stockholm då. Ja, ledsen. Ja. Tack Charlie. Nej. Det avslutar med lite regn också. Så. Ja, precis. Allting blir lite lätt. Ja, det är alltid gött. Får boka bastun på hotellet. Ja. Oj. Oj. Ja, jag är in någonting här och så kommer en fluga farandes. Nej! Nej! Ursäkta. Bra content. Att Danne så tittar upp så här, näsborrarna rakt upp. Ja. Så, som ni. Som ni. Kan nog ge upp tror jag.
vad långt ner. Ja, nej, det var en seg fiskedag med en väldigt rolig dag på havet ändå. Det är havsörnsfiske helt enkelt. Fick se 2 fina fiskar i alla fall. Bara att tro. Tack för att ni tittade. Så hörs vi. Ha det gött.